Ja, välkommen kommendören av franska hederslegionen Ingmar Bergman. Tack ska du ha. Du hade rätt bråttom att få av dig själva ordens utmärkelsen, enligt vad jag hörde. Ja, det var så här att vi skulle till München samma kväll och hade ruskigt bråttom, så att vi hade faktiskt ett privatplan som stod och väntade på oss ute på Le Bourget. Och vi hade blivit lovade för att hinna dit ut, för klockan var då redan 7:30. Vi hade blivit lovade motorcykelpoliseskort ut. Och då var det väl ingen idé att sitta med den där kraschanen på sig, så, utan den där tog jag fort av mig, och sen så åkte vi, vilket var i och för sig, att du förstår, allting i livet i små saker i jämförelse med detta som jag fick uppleva. Det var någonting alldeles fantastiskt. Att få åka motorcykel då? Ja, att få åka bakom två motorcykelpoliser, förstår du, som körde med signalljus och sirener, och körde mot rött och körde mot enkelriktat, och du vet, mitt i den här parisiska kvällstrafiken mellan 7:30 och 8:00, som praktiskt taget står stilla, och köra genom den med 90 km fart, så det får man ju aldrig uppleva mer. Det var mer värt än själva året. Det var absolut, det var i särklass den stora upplevelsen. Är det tungt annars att bära på den här bilden av den store regissören? Nej. Ibland så är man barnsligt smickrad. Självfallet, jag menar, alla har sin fåfänga, och lite roligt kan det väl vara. Men egentligen, när det kommer till skott, när jag ska alltså utföra mitt yrke, då gäller det ingenting annat än att göra sitt arbete eller utföra sitt yrke. Och då den här berömda personen då, han är någon sorts kusin som jag visserligen känner, men som jag egentligen inte alls har någon kontakt med. Därför att varje morgon när man stiger upp och ska gå till repetition eller till övningar i studio med filmkamera, och vaknar då klockan 5:30 eller 5 på morgonen, och det hela väller över en, så är det då i huvudsakligen en stor oro att det inte ska bli bra. Mm. Det är frågan om hela tiden. Alltså, och sedan så laddar man upp, så sedan så går man in. Och då finns det ingenting annat än detta. Alltså att man ska göra ett jobb. Mm. Det är intressant i alla fall det där med människors bildade. Min dotter fick se dig på tv för första gången för en tid sedan. Ja. Och så efter en stund så sa hon: va? Är det där Ingmar Bergman? Jag trodde han skulle vara mycket mer som en kung. Ja, det var väl gulligt. Ja. Det var väl gulligt. Nej, nu, lite kung är jag väl, förstår du. Därför att jag säger som Chopin, utan alla jämförelser i övrigt. De förebrådde honom för att han inte skrev några operor och inte några symfonier, utan han bara skrivit ett par pianokonserter och så ur uttaget för piano. Och då så var det någon som förebrådde honom för detta, och då sa han: ja, mitt kungarike är litet, men jag är kung där. Och det är samma sak för mig. Jag har mitt lilla revir som jag har inmutat åt mig i världen. Mm. Och där tycker jag om att leva och vara och bestämma. När du var ung, misstrodd regissör, var du målmedveten då? Tänkte du att en dag då ska jag minsann visa dem franska hederslegionens kommendörstecken? När jag var mycket ung i mitt yrke, när jag var väldigt ung och väldigt mycket nybörjare, då var jag väldigt övertygad om min egen begåvning. Och jag var väldigt på det klara med att jag skulle bli något kolossalt storartat. Sen mötte jag väldigt mycket motstånd på olika plan. Jag var inte någon Aladdin sådär som
låg under träet och äpplena ramlade i turbanen på mig. Det har inte varit på det sättet för mig. Så att jag kanske kände det där trycket väldigt starkt. Men jag har aldrig haft någon, om jag ska vara alldeles uppriktig, jag har aldrig tvekat om min begåvning. Jag har aldrig oroat mig för min begåvning. Jag kanske är en väldigt neurotisk människa på många sätt, men i relation till min yrkesutövning så är jag väldigt oneurotisk. Så att jag har aldrig haft någon kramp när det har gällt min yrkesutövning. Utan det har alltid varit också, det har också varit min lycka på många, väldigt många sätt. Jag menar, det är mycket i livet som har misslyckats för mig, kanske på det privata planet. Och det kände jag ofta väldigt starkt, att jag var väldigt misslyckad som äkta man och som pappa och som figur i samhället och sånt där vidare. Och då fördubblade jag mina ansträngningar i min yrkesutövning för att någonstans kompensera det där föreställningen. Så lite grann har du blivit en sån bra regissör därför att du har varit så misslyckad i det privata? Ja, nej, jag tror att jag har blivit en bra regissör därför att jag är begåvad för det. Och sedan så säger jag som Gunnar Björnstrand sa om mig en gång. Han blev intervjuad och jag tycker det var väldigt bra. Han blev intervjuad en gång om mig någonstans. Och då så visste han inte riktigt vad han skulle säga. Sen sa det, ja, den där Ingmar Bergman, han är väldigt flitig. Och det är nog det som det är ändå slutligen och sist i frågan om. Så är det att man måste på något sätt vara ruskigt flitig. Man måste ligga i, man måste vara energisk. Man måste jobba med sitt yrke. Alltså. Mm. På senare tid så har ju du bemötts med väldigt mycket respekt och ödmjukhet. Men jag vet att du har sagt någon gång att konstnärer som bemöts med respekt och ödmjukhet, de skulle mycket hellre ha en helvete spark i arslet. Du tycker inte om den där ödmjuka attityden inför konsten? Nej. Varje riktig konstnär är ju anarkist och räknar ju med att på många sätt bli bemött som den anarkist han är, och det är väl jag. Jag menar, jag är väl också till min natur anarkistisk. Men när man inte blir bemött så då? När man blir bemött med beundran? Alltså, det är inte alltid på det sättet. Nej, utan det är bara nog en föreställning som människor har om mig. Jag menar, jag har inte utan skäl varit och arbetat i tysk teater i 9 år nu. Gjort 2 filmer och 11 iscensättningar utomlands. Och där har jag ju verkligen blivit avrättad på ett sätt som vi knappast kan göra en föreställning om. Mm. Det är så alltså 9 år sedan som du blev väldigt svårt förödmjukad av de svenska myndigheterna. Det gällde ett skattemål som lades ner. Ja. Och du sa då att antingen så blir jag helt knäckt av det här eller också blir jag stimulerad? Ja, det sa jag till Ingrid att antingen kommer det här att innebära en enorm stimulans eller också dör jag. Därför att jag har ju aldrig varit utomlands. Jag tycker inte om att vara utomlands. Jag avskyr ju det egentligen. Jag är rädd för det. Jag tycker det är hemskt. Och det där att flytta in i München och i tysk teaterliv som är ju ett jäkla ormbo. Det var ju en utmaning. Mm. Och väldigt spännande och i min ålder att bryta upp på det sättet. Mm. Och det känner jag nu att det var väldigt bra. Därför att utan att jag visste det då att det skulle bli bra. Mm. Men på det sättet kan även väldigt onda händelser eller trista händelser vara bra konstnärligt. Ja, mänskligt. Det är ju, det vet du väl själv att om man kan vända negativa erfarenheter i någonting positivt för sig själv eller alternativt för andra människor, så är det ju en bra, och det är någon sorts, finns någon sorts glädje i det. Det är inte så roligt medan det pågår, men om man får till det
så är det ju väldigt roligt. Vi ska bara prata lite grann om dina filmer, tänkte jag. Men det var så när jag var lite yngre att jag vågade knappt gå se en Bergman-film. För jag hade för mig att de var oerhört intellektuella och svårbegripliga och kalla på något sätt. Men senare har jag märkt att man behöver nästan mer mage än hjärna. Helst både och, för att få behållning av dina filmer. Du vet, jag är inte ett dugg intellektuell. Det säger jag inte som ett koketteri. Utan det är alltså det faktiska förhållandet. Om jag ska läsa en bok, kvalificerat intellektuell bok, så har jag fruktansvärda svårigheter med det. Jag förstår helt enkelt inte vad det står. Och jag är 99% emotionell. Och det stora besväret för mig i mitt liv har varit att styra och ställa och ordna och sortera alla dessa emotioner som skvätter åt olika håll. Och som naturligtvis också den här röran som jag går med. Men man föreställer sig... Jo, visst förstår, den här röran då som... Det, ibland så har jag gjort filmer mitt i den där röran och så inte upptäckt förrän senare att det var en sabla röra och väldigt svårbegripligt. För jag har ju alltid trott, jag har ju alltid gått med den föreställningen att jag har varit väldigt lättbegriplig. Även när jag har gjort mina mest besynnerliga och svår, för mig själv numera svårgenomskådliga filmer, så har jag alltid trott att jag var klar som kristall och lättbegriplig och att jag liksom bara har talat om känslor. Men så man kan inte göra det. Därför att det gäller att sortera känslorna och så komma med en, så att säga, och som känslorna kommer med 10 sekunders mellanrum, så ska det vara inte 2 känslor på en gång, utan det ska först den ena och sen den andra. Man ska ge rena signaler ifrån sig. Och det är någonting som tar tid. Och lära sig. Jag har nästan trott när det gäller unga män som sysslar med konstnärlig verksamhet att de nästan med flit krånglar till det extra därför att de är lite generade inför det de har att säga. Ja, så är det alltså inte. Jo, det tror jag mycket. Det tror jag det finns också att det finns mycket den där att man ska göra det lite krångligt och man spelar upp någonting också för kritikerna. Nej, men den frestelsen ligger ju väldigt nära till hans, för det är ju skojigt och då och blir kommenterad i filmtidskrifterna, även om filmen bara ses av 27 personer. Men så har det inte varit för mig, förstår du, därför att jag har alltid gråtit blod när mina filmer inte har gått. När jag märker det att filmen har slagit slint, när den inte har blivit förstådd och anammad. Jag menar, inte alltid av en stor publik, men i alla fall att man känt att... För det kan man alltid se på sina vänner och på människor som man förstår och uppskattar. När man visar det för dem så ser man ju då om de tar emot det eller om de inte gör det. Är Fanny och Alexander den film som du har känt som har fått det liksom största och varmaste mottagandet? Den som folk har förstått mest? Jag vet inte. Jag tänker inte bakåt. Jag kan inte jämföra. Det kan jag inte svara på faktiskt. För att jag har gjort så, du vet, jag har gjort 45 filmer eller vad det är för någonting. Och en del av dem är förskräckligt dåliga och en del är ganska medelmåttiga. Men en del är också väldigt bra. En del har ju sagt att du inte skulle ha gjort om du hade begripit det du begriper idag. Ja, Persona till exempel. Ja, Persona är väl lite speciella förhållanden med... Den är jag nog rätt glad åt idag, men jag kanske hade gjort den på ett annat sätt. Men du begrep inte riktigt vad Nej, men gudskelov begrep jag inte då vad jag sysslade med. Och ibland kan det ju faktiskt vara en fördel, därför att när man gör någonting så och håller på med det. Och det är ju en jäkla tur att det är på det sättet. Därför att man är mitt inne i en stor apparat, mitt inne i en stor maskin där många människor är inblandade. Då kommer en sorts skyddsmekanism sätter sig i rörelse som gör att man bara är sysselsatt med det man håller på med och tänker inte i olika riktningar. Därför att det skapar då en väldig förvirring, inte sant?
Utan det är först man sitter vid klippbordet eller kanske till och med senare, ett steg senare. Jag menar, jag har gjort filmer som jag tyckte var oerhört bra, förstår du, när jag gjorde dem. Och så klippte jag dem och tyckte de var oerhört bra och så visade jag dem för mina goda vänner. Och så då sitter jag och ser med deras ögon och så upptäcker jag att det där kanske inte var så väldigt bra. Och så undan för undan liksom deklinerar då den här filmen. Mm. Så att till slut så när jag tänker på någon gång så blir jag röd om öronen. Mm. Kan du inte förklara lite grann det här med persona? Var det därför att du var inne i någonting som du inte hade distans till och som du efteråt har förstått att aha, själva verket var det det jag... Ja, så är det många gånger. Så är det många gånger. Det är de här skyddsmekanismerna. Jag tror att om man alltid visste vad man gjorde så skulle man inte göra det. Det finns en sorts balans emellan självkritik och kreativitet. I bästa fall. Ja. Och jag har haft väldigt tur i det fallet. Mm. Därför att min självkritik har inte tagit kord på min kreativitet. Utan den har då fått lugna sig lite grann. Men efteråt så har det varit fritt fram alltså. Mm. Men jag kan inte säga det att min självkritik har tagit kål på mig någon gång. Det har den inte gjort. Mm. Alltså, och det är jag väldigt glad för. För det finns ju många konstnärer som... Även när de jobbar så lever de under ett spöregn av förintande självkritik. Och det är en fruktansvärd situation. Alltså. Mm. Du har ju skrivit mycket manus också. Skriver du dem när du har distans till det det handlar om? Eller du är bara rätt in i smeten när du upplever någonting. Visst. Utnyttjas. Ja, det är en väldigt rolig tid. Inte själva manuskrivandet, för det är en lång och kämpig. Det är mest att man ska sitta ner på bestämda tider och skriva. Mm. Men så den där långa tiden som föregår, när man samlar anteckningar, när man ligger på soffan och drömmer, när man spatserar på Fårö omkring nere vid havet och leker med stoffet. Mm. Alltså bollar, du vet, man är kung. Och när du drömmer? Ja, visst tror jag. Och hela den där känslan av att allt kan hända, allt är möjligt. Mm. Den tiden är sagolik. Och den är, sen kommer den här... När arbetsböckerna är fullskrivna med anteckningar. Ja, och sen kommer själva att sitta ner och skriva själva manuskriptet. Sortera, göra i ordning, reda ut. Och det är ett slavarbete. Mm. Men när man ser dina filmer eller läser dina manus, så är det nästan otäckt alltså, att se hur mycket du vet om människors psyken. Hur sjutton kan du veta så mycket? Jag vet väl inte så, det är snällt av att säga, men... Och det är inte del, bara jag som tycker det. Nej, men det är väl en del, det blir väl så i ett... Om man ger sig in i ett yrke som mitt yrke, där man oavbrutet har med människor att göra, och människor på något sätt... människors känslor och deras liv och deras möjligheter och allting läggs i ens händer. Och man ställer in sig på dem. Jag menar, det är ju mitt yrke att vara deras öra och deras öga. Därför att de står ju där framför kameran eller på scenen och exponerar sig. Jag ska ju hela tiden vara den som lyssnar. Men det är ju då blir det en sorts träning. En väldigt rolig träning att försöka att utforska och förstå de här människorna som man alltså har ansvar inför. Mm. Sen är du ju väldigt nyfiken också. Man kan ju inte ringa till dig och be om en intervju innan man är inne i en intervju. Men det är man själv som är offret. Nej, det har jag efter min mor. Den här nyfikenheten? Ja, visst tror jag. Ja. För att jag vet att vi barn sa lite ironiskt sådär innan vi förstod vilken fantastisk människa
fiskare mor var, så hette det att man satt på soffa med mor. För mor hade en grön soffa och där då var det olika personer som fick komma in och sitta på den där soffan. Och då, då tog mor reda på de här människorna och sysselsatte sig med dem. Och, var, och det vet jag själv sen när mor och jag blev vänner på äldre dagar. Så märkte man ju det att hennes nyfikenhet på människor och människorförhållanden. Du vet den här gamla prästfru. Jag menar som var till sin natur fullständigt öppen, fullständigt odogmatisk. Ibland hade man en känsla av att hon var närmast ateist. Mm-hmm. Alltså hänsynslös i sin trosuppfattning. Och väldigt emotionell, men också med en knivskarp intuition alltså för hur, hur människor var och fungerade. Hon har aldrig där satt i några regler. Mm. Och det, jag tror, som begränsade hennes uppfattning av människor. Jag tror att möjligen jag har ärvt den här nyfikenheten av mor. Har du inte lidit av yrkessjukdomen att alltid behöva utnyttja det du själv upplever och det människor som står dig nära upplever? Att det blir filmstoff av det? Ja, nej. Det, jag har väl haft vissa moraliska magknip några gånger och då upptäckte jag strax att det var ju ett väldigt bra tema att göra en film. så att det har jag aldrig egentligen. Det skulle vara koketteri om jag sa att jag hade... Mm. Harry Schein säger ju att om du ringer upp honom och frågar hur han mår och han säger att han mår bra, då blir du våldsamt besviken för då får du liksom inte någonting att... Nej, men jag vill inte ha såna där kommunikera alltså från människor. Jag tycker att det är oerhört roligt. Om jag frågar människor om han mår bra så är ju inte det en formalitet ifrån min sida. Jag vill ju ha reda på hur vederbörande mår. Mm. Och inte bara någon sorts kommuniké som egentligen kan rymma vad 17 som helst. Mm. Hur viktiga är dina drömmar för ditt arbete? Ja, det skulle jag gärna vilja veta. Därför att jag drömmer vansinnigt mycket och kommer väldigt sällan ihåg vad jag har drömt. Utom då jag drömmer fram på morgonsidan, då är drömmen rätt klar för mig. Och då handlar det vanligen för det mesta om någonting läskigt. Och den vanligaste mardrömmen som jag har, den är faktiskt att jag är på en filminspelning och allting går åt helvete. Mm-hmm. Och jag får ingenting som jag vill ha det, att alla människor står och tittar runt omkring mig och ser frågande på mig och jag försöker att förgäves att få ihop en bild eller jag försöker hålla spelplanen eller någonting sånt där oerhört plågsamt. Men det har jag hört flera regissörer som har det. Det är en yrkesdröm alltså. Ja, jag drömde om den här situationen på ett liknande sätt. Ja, men då vet du hur det är. Ja, men så du, jag vet inte. Jag vet inte, det där att göra film, det är ju på något sätt att materialisera. Det är väl drömmar det egentligen, fast det är inte drömmar som jag ligger och drömmer på natten, utan det är väl någon sorts... Alltså jag trodde det, Nej, det är väldigt sällan som jag har konkret och direkt utnyttjat en dröm i en film. Jag vet egentligen bara i ett fall, eller snarare i två fall, där jag har gjort det väldigt direkt utan att egentligen översätta. Det ena var en film som heter Gycklarnas afton, där jag tog en dröm som jag hade, dröm som jag tog direkt och flyttade över till film. Och en annan i Smultronstället i början där
där jag alltså ser en likkista som ramlar ur en likvagn och så ramlar locket av och så är jag själv som ligger i. Men annars så har jag aldrig egentligen utnyttjat drömmarna direkt. Mm. Det står i kvällstidningarna att Liv Ullmann fick dina mardrömmar till frukost, är det sant? Ja, men hon är en rolig tjej, förstår du. Och hon är så trött på, och det förstår jag verkligen, att höra förfrågningar. När hon kommer alltså och ska spela en pjäs, eller vad hon ska göra utomlands, eller tala om små hungrade negerbarn på en presskonferens, så börjar de att fråga om mig. Och det är hon naturligtvis oerhört trött på. Så att hon har nu bestämt sig för att hon berättar vad som helst. Mm. Alltså, och det har knappast något sanningsvärde, men hon alltså på skoj nu säger hon ger dem vad de vill ha. Ja, hon ger precis det. Så. Ja, det har slagit mig när jag har läst tidigare intervjuer med dig, att när du beskriver ditt arbete så gör du det på ett väldigt känslomässigt sätt. Mm. Du kan säga att tumla om i ljudbandet är en erotisk upplevelse. Ja. Och sen så i någon liten bisats så står det, då hade jag 3 familjer att försörja, så jag var ju tvungen att göra den filmen. Ja. Det privata är väldigt privat. Ja, det är det. Men när det gäller ditt arbete så kan du vara hur närgången som helst. Ja, visst. Det stämmer nog. Det är nog på det sättet att... Jag menar, mitt privatliv har ju ändå... Utan min egen förskyllan, eller rättare sagt, jag är väl skuld till det, men utan min förskyllan så har det ju varit utställt i många sammanhang. Och lidit mycket av det? Nej, inte jag så mycket, därför att du förstår, jag har alltid varit inblandad i någon produktion av någon slag. Jag har kunnat gå in i studion eller på teatern och stänga dörren om mig. Mm. Men det finns ju andra människor som har fått lida för det. Och det vet ju själv att ofta så osamkar man ju människor lidanden som man verkligen inte har tänkt sig att de ska behöva ha. Och det är förfärligt obehagligt. Men eftersom jag alltid har varit inblandad i någonting, alltid hållit på med någonting, så har ju då mitt lidande varit mycket begränsat. Mm. Har du någon gång snuddat vid tanken på att de skulle komma på idén att göra en tv-serie om ditt liv som de har gjort om Strindberg? Nej, det har jag verkligen aldrig tänkt med den möjligheten. Det hoppas jag att det ska inte behöva vederfaras mig. Jag ska citera. Kärleken är en galenskap och vi går in i den. Den sluter sig kring oss och där sitter vi och har inget val. Vi är prisgivna åt den vi älskar. Är det din bild av kärleken? Absolut inte. Det är ett citat ur Ulla Isakssons bok De två saliga som du just har gjort en pjäs eller håller på. Mm. En tv-pjäs av. Kan du kommentera? Ja, jag tror att det är väldigt lokalt över den boken. Jag tror inte ens att det företräder författarinnans uppfattning om kärleken. Och... Det är ingen tvekan om i det här citatet som du har nu att det verkligen kan förhålla sig på det sättet. Därför att kärlek, precis som cancer, vet, cancer är ett samlingsnamn på en helvetes massa tillstånd och sjukdomar. Och det är ju likadant med kärleken. Jag menar, det är... Och i det här fallet så talar hon om någonting, alltså passionen, kärlekens, den besatta kärleken, den demoniska kärleken, den som alltså, den destruktiva, den förstörande, den allt frigörande. Och det är ju väldigt intressant, därför att det är klart att i varje kärleksförhållande värt namnet så finns det en kant, en ton av det här som är renodlat i det tvåsaliga.
den här besattheten mellan två. Där den enas besatthet så småningom smittar den andra. Så det plötsligt det är två galningar. Och att det kan bara leda åt ett håll. Det leder alltså rakt ner i fördärvet. Alltså. Mm. Kan du säga någonting om din egen syn på kärleken? Ja, jag vet inte. Där, jag tycker min gode vän Ludvig Jönsson har definierat kärleken så oerhört bra. Jag menar, den är nog inte heltäckande, den definitionen på något sätt. Men den kärleken som jag känner väldigt starkt för. Han säger det att kärlek, det är att två människor som lever tillsammans omväxlande får lov att vara vuxna och barn. Mm. Och att den ena inte hela tiden måste spela den ena rollen och den andra måste spela den andra rollen. Utan de får växla sina roller. Det tycker jag är en väldigt... Och de ger varandra möjligheten att växla. Och de behöver inte ens då tvinga sig att vara barn samtidigt eller vara vuxna samtidigt. Utan det finns en sorts in- och utandning, en sorts växelverkan i det där. Mm. Om du tänker efter så är det en väldigt, kan det ge en väldigt vidsträckt, så är den definitionen ganska vidsträckt. Jag menar, det låter väldigt skönt och behagligt, men det säger ju ingenting om kärlekens innersta på något sätt, om just det som man inte förstår. Jo, men det ger ju den, tycker jag, en väldigt elementär föreställning om att kärleken alltid är frihet. Att kärleken ger frihet därför att den är alltid kravlös. Det är kravet. Jag säger inte att det är så. Men jag säger det att jag föreställer mig att det är på det sättet. Kravet ställer du på dig själv, men du ställer det aldrig på motparten. Nej, man kanske kommer dit hem så småningom, men inte har du alltid upplevt kärleken så? Nej, men du frågade mig om vad jag tror. Ja. Och då kan jag inte säga någonting annat än det jag tror på i detta ögonblicket. Mm. Alltså. Och därför att jag är jag bara just nu. Jag är kanske en helt annan imorgon och jag var en helt annan igår. Mm. Men när du ser på hur det var tidigare då? Motsvarar du den här bilden då? Det gjorde du inte. Nej, verkligen inte. Inte på något sätt. Jag kanske inte motsvarar den idag heller. Men detta är min föreställning om kärleken. Och framförallt det som... Om kärleken som en absolut frihet. Alltså att man kan andas. Mm. Och att man inte känner tryck, inte tvång, inte krav. Utan det man ger, det ger man alldeles frivilligt. Mm. Ja, det är som kärleken i höga visan det. Och det är ju oerhört motsägelsefullt. För att så vill man att kärleken ska vara. Men ofta är ju kärleken precis tvärtom. Ja, den är svartsjuk och rasande och den ska bara ha. Jo, men jag sa ju det att det här kärlek, det är ett samlingsbegrepp på en massa tillstånd. Och vi kan aldrig, jag kan inte definiera vad kärleken är. Men vad kärleken är för mig idag, så är det exakt detta. Och det för att jag tycker det att... Och sedan sedan har du alla grader och schatteringar. Och perversioner. Och passioner och dramer och alltihopa. Och det kallas ju också för kärlek. Det. Mm. Ja, det jag hoppades att få höra lite grann tror jag är alltså, om en utveckling. Att ja, visst, sån är kärleken när man är som tokigast. Men nej, och så, för jag sen tror lär man sig det och det. Så jag ska tala om för dig att jag hade en god vän som var 80 år. Nej, han var äldre, han var 83 år och var svårt handikappad. Och han hade varit en mycket, mycket stilig karl i sina yngre dagar och verkligen en kvinnornas man. Och
Han sköttes av två kvinnor. Den ena var 75 och den andra var 78. Kanonvitala kärringar. Storartade personligheter. De skötte honom. De vakade hos honom. De hjälpte honom till slut med allt. Dessa två kvinnor älskade honom, bekämpade varandra till sista blodsdroppen. De var svartsjuka, de var rasande, de var passionerade och samtidigt älskade de honom över allt förstånd. Alltså. Så trots att de hatade varandra verkligen med dunder och brak så samsades de om denna gamla, ofärdiga, sjuka, döende man och vårdade honom på det ömmaste sätt. Alltså. Och det är också kärlek. Mm. Och det går aldrig över. Nej, det är härligt. När du var yngre så fick du ofta raseriutbrott. Det snackades om att du kastade saker så kontrollrummets ruta gick sönder och alla möjliga roliga historier att lyssna på. Är du lika arg fortfarande, bara lite mer behärskad? Äsch, det är väl... Jag är väl en otålig människa. En otålig och rätt... vad man kallar sig, kort stubin kan man säga att jag har. Men sen har man lärt sig med åren en sak. Och jag tror inte jag är mindre argsint nu än vad jag var när jag var ung. Utan det är bara det att det är två saker som händer om man i ett yrkessammanhang skäller och bråkar och slår och skriker och kastar saker och ting. Det ena är att man skapar ett dåligt arbetsklimat. Och det är ju i och för sig väldigt tråkigt. Det är, då har jag alltså gjort fel i mitt yrke i det ögonblicket jag gör det. Och det andra är att man får ju gå runt och be om ursäkt efteråt. Det är ju inte något kul heller. Nej, det är inte. Det är lite pinsamt. Ja, så är det alltså. Det är bara på det sättet. Alltså. Och det där har jag lärt mig och därför så har jag lärt mig tekniskt vissa mekanismer. Så jag känner att när det västportugisiska raserianfallet närmar sig alltså så slår det om en kontakt i mig alltså. Men ibland så hjälper ju inte det. Och då kommer ju raserianfallet mycket, mycket plötsligt så att jag har inte hunnit slå om den där kontakten. Mm. Jag har funderat över nämligen, för det är så att människor har en otrolig respekt för dig. Jag vet ingen människa i Sverige som människor har sån respekt för dig. Det, ja. Och som folk faktiskt också är rädda för. Ja. Väldigt nervösa och rädda och trippa på tårna. Ja, och då har jag undrat, är det det att man på något sätt omedvetet i magen känner att i dig finns en väldig ilska och den kan komma ut? Eller är det att du är så duktig, kort sagt? Eller vad är det för någonting? Ja, Stina, om jag det visste. Därför att där, när en av de människor som inte är duggrädd för mig, nämligen min hustru, säger till mig om jag, du vet, säger någonting i din hjärta, så säger hon det. Men du måste ha klart för dig att denna vederbörande är hemskt rädd för dig. Och på grund av det gör så blir jag alltid lika förvånad över detta. Alltså. Därför att jag upplever ju inte mig själv som skräckinjagande, eller läskig eller skrämmande på något sätt. Utan som förhållandevis en ganska snäll människa som tyvärr har då misslyckats och får vredesutbrott. Och det tycker jag då är ett misslyckande i mitt yrke, inte sant? Men det där, förstår du, det där jag har inte gjort någonting åt det där och det är bara på det sättet alltså. Och jag kan inte säga att... yrkesmässigt har jag jobbat med det för att försöka att bete mig lite mer behärskat. Mm. Man var ung också så var jag också så fruktansvärt osäker. Och du vet, osäkerhet skapar ju också väldiga aggressioner. Man är ju så förbannad på sig själv. Och då blir man ju liksom också förbannad på allt möjligt runt omkring sig. Alltså. Och i och med det att man
man behärskar situationen bättre och klarare. Och har bättre överblick och vet vad man ska göra i de olika momenterna, så tar man det ju liksom lite lugnare också. Men det måste vara rätt skönt också det där att folk har sån respekt och tassar lite på tårna och är angelägna om att alltid vara herr Bergman till lags. Nej, jag tycker det är väldigt skönt och jag tycker det är väldigt roligt att folk tycker det är viktigt att det blir bra det vi gör. Och det är inte för min skull, utan det är därför att om vi ställer stora krav på oss själva och ställer stora krav på att det vi gör, alltså då kollektivt, ska bli så bra som möjligt, så mår vi alla mycket bättre än om man går in och slarvar. Mm. Och eftersom jag är en fruktansvärd pedant, alltså, så försöker jag att överföra detta pedanteri då till mina medarbetare. Och det är alltid roligt att se att människor nappar på det. Alla som kan sitt yrke tycker att detta är roligt. Därför att de tycker att slarv, då, när de utsätts för slarv ifrån sin arbetsledare, så känner de sig ju förutmjukade i sin yrkeskunskap. Men de ställs inför krav som kanske till och med går utanför det de är vana vid och där de får anstränga sig som 17. Då känner de sig naturligtvis, det kan ju hända att de får renskita och sådär, men jag menar, de blir ju i alla fall, de är lyckliga därför att, och tycker om det. Och det, jag menar, det är likadant för mig också. Mm. Jag menar, jag försöker ju hela tiden att komma längre, att förstå bättre, att göra ännu bättre. Det förstår du, jag ska göra Drömspelet nu till exempel på Dramaten. Jag ska göra den för fjärde gången. Därför jag har inte lyckats med det hittills. Jag kanske inte lyckas den här gången heller. Jag kanske gör den en femte gång. Det är hela det där att gå över sina gränser. Det är det som är så spännande. Det är det som håller en igång. Det är det som är härligt. Du har ju en enorm intuition och känsla för vad som rör sig i tiden. Du har alltid haft såna här fantastiska tentakler. Ja. På något sätt som har tagit in. Jag tänkte fråga dig. Tror du att ligger i tiden nu att nu kommer en tid av mycket moraliska spörsmål, att människor kommer att bli väldigt intresserade av moral och sådär? När du säger att jag har haft intuition för det som ligger i tiden, så stämmer inte det faktiskt. Därför att jag kanske har intuition för människor. Det som ligger i rummet kanske? Ja, just det. Jag eller sitter eller står i rummet. Men jag har intuition för människor, förstår du. Men för sociala förhållanden, för sociala, politiska och även religiösa förhållanden, det som rör sig, det som är mode, det har jag tyvärr, jag har varit dålig, förstår du. Jag har en taskigt utvecklad social intuition, alltså. Och det har jag fått äta upp många gånger. Mm. Därför att jag har aldrig lyckats göra till exempel några trendiga filmer. Utan de har liksom varit på mitt sätt tvärs igenom alla omständigheter och förhållanden. Det har varit deras svaghet på många sätt, men det har också varit deras styrka på lång sikt. De som lyckades ta sig igen. Men så mina och det kan naturligtvis, det kan alltid sägas emot mig, och det kan alltid betraktas som en av mina stora svagheter, så är det ju det att min sociala intuition har varit taskigt utvecklad. Så att om du frågar mig nu om det är moralism som är på gång, så säger jag jo då. Det är väl så. Det går ju allting i, det går ju i vågrörelser. Mm. Så det är alldeles säkert någonting. Då blir det en Bergman-våg också. Nej, det vet jag inte, hör du, för att det där med Bergman, det där med Bergman har ju under de 45 år som jag har varit igång, det har ju varit från och till.
Bergman har varit ute och Bergman har varit slut, men så har Bergman varit inne igen och så var han ute igen och så inne igen. Jag menar, ibland så, när jag var yngre så tyckte jag ju det där var tråkigt. Mm. Jag sörjde ju över det lite grann, och särskilt då när jag var ute, naturligtvis. Men sen så är man in igen och sen är det knorr på svansen, du vet, och så vidare. Mm. Bryr du dig fortfarande om det, eller är du liksom inne för gott nu, eller har du liksom slagit det till ro nu? Eller är det så att oavsett på vilken nivå man befinner sig så har man ändå sina egna spöken och ett väldigt behov av bekräftelse? Nej, jag bryr mig inte om det. Jag bryr mig faktiskt inte om det. Om jag skulle bry mig om det här med det yttre. Jag tror att jag skulle bli oerhört förvirrad av det. Jag tror att jag skulle bli djupt förvirrad. Och jag bryr mig väldigt mycket om vad några människor säger. Några som står mig nära och några som är mina vänner. Och som jag tror på. Men om jag skulle... Om jag skulle börja att bry mig om vad som var inne och vad som var ute. Det har ingen bra känsla för festen. Jag har ingen vett på den punkten. Alltså. Mm. Där är jag fullständigt... Jag ser ju... Jag är rätt intresserad av att titta på i modejournaler. Mm. Jag tycker det är skojigt. Jag tycker det är spännande. Och det är ju det mest flagranta. Vad som är inne och vad som är ute, inte sant? Något mera inne och ute kan man överhuvudtaget inte tänka sig. Men då blir jag ju rätt skakad av vad kvinnor, framförallt kvinnor, tar på sig. Och vad de, vilket slaveri. Ja, jag har ju också många döttrar och styvdöttrar och tittar med skrämd fascination på deras slaveri. Ja, en av dem brukar väl vara med rätt mycket i sådana tider. Ja, just det. Och sen förstår du... Men tycker du att det är förnedrande kläder? Är det det du menar? Nej, men jag tycker det är ruskigt. Jag tycker att det här med in och ute, det är en sorts andhämtning alltså. Men det finns någonting av förmjukelse och av vildsint aggressivitet i modets sätt att behandla människor och behandla kvinnor. Pratar du med din dotter Linn om det här? Hon som är mitt uppe i det. Ja, men ser du, hon är en så stark liten person. Hon kommer att gå genom havet, hoppas jag, med egna vågor. Och hon är så stark så att hon utnyttjar det som hon tycker passar henne. Och det andra ger hon 17 i. Hon har givit upp sin... Hon går på universitet nu. Mm-hmm. Och har givit upp sin modekarriär. Hon tyckte inte det var något roligt. Mm. Och då, hon tar ut det som roar henne, alltså det som passar henne. Men jag menar, jag blir ju skräckslagen när jag ser mina unga vackra skådespelerskor komma vandrande som lumphögar och du vet, stora stiliga hår hade de ena dagen och andra dagen så ser de ut som de hade varit och borrat huvudet i en dyngstav. Man blir ju så ledsen. Därför att det ska då vara ärtigt och stiligt och allt möjligt och inne. Men jag tycker att det är finns någon sorts förmjukelse i det där. Hur ska damer se ut då? Tjejer? Nej, jag tycker det... Ja, det vet jag inte. Men jag tycker det att... Det ska vara klassiskt och tydligt. Nej. Nej då. Jo, jag skulle vilja säga så här. Om jag gör en film, då får jag se till väldigt noga att kläderna som kvinnorna har på sig. Killarna är ju likadana egentligen i princip allt. Men det här kläderna som kvinnorna har på sig, och där får jag ju ofta utkämpa våldsamma kampanjer med mina aktriser. Det måste ha en sorts enkelhet, en sorts allmän, klädsam, tydlig, karaktäriserande enkelhet. Jag vet till exempel det att
jag gjorde en film som inte är något vidare, men som är ganska bra bitvis, förstår du. Vad heter den? En passion heter den. Mm-hmm. Och det var under det här kortkorta modet. Så. Och jag lovar det idag, när de här tjejerna då, för att, där fick jag alltså, det var Bibi och Liv spelade huvudrollen där. När, alltså, och där fick jag bara ge upp för deras samlade, fruktansvärda auktoritet alltså. Men de ser inte kloka ut. Mm. Och jag menar, du vet, när de kommer in på duken idag, eftersom filmerna går fortfarande, visst. Går det ett sus genom lokalen. Ett fniss, ja. Och jag menar, det här då kortkorta modet på de här, inte, vad heter det, övermogna, men mogna damerna. Det ser inte klokt ut. Det ser inte klokt ut alltså. Mm. Och då, och sådana saker. Men jag tycker var och en, jag menar, om en ung tjej med långa snygga ben går omkring kort, får man göra det? Det är väl bara skojigt. Jag menar, var och en människa ska göra det som bejakar henne. Ja, det är fruktansvärt, kan jag tala om. Jag var igår och skulle försöka hitta någonting lite vårlikt. Det finns ju bara såna här jättekonstiga kläder och klatschigt och matchigt och... Oerhört svårt att hitta här som du talar om, som jag tycker låter jättefint. Är du själv, är du bra på att gå i affärer och välja kläder åt dig själv? Jag? Nej. Mm. Oh, nej. Nej, nej, nej. Alltså, Ingrid släpar med mig vart tredje år och nu, till någon sån där fast skräddare. Nu har vi haft en i München alltså. Mm. Mm. Och det får bli då ett antal syster, ett antal saker som ser precis likadana ut som jag då byter emellan. Mm. Alltså. Men jag har gått och sett likadan ut, så vitt jag vet, nästan hela mitt liv. Mm. Så att, nej, jag är verkligen inte någon slav under modet, det kan man inte säga. Jag är inte så intresserad av det. Följer du med henne när hon ska köpa klänning? Nej, det finns andra som, jag tycker det är svårt. Men jag är mycket intresserad. Mm. Jag är mycket intresserad av och jag vill alltid se vad det hon skaffar sig för någonting. Mm. Och, ja, just det. Jag vill tala om vad jag tycker. Mm. Det här med det stora och det lilla, det här att gå och handla kläder och att överhuvudtaget vara en samhällsvarelse, att resa och sånt. Vad tycker du om det? Det... Förfärligt. Att resa är nästan det hemskaste jag vet. Varför? Ja, jag vet inte. Vi var några stycken. Det var Erland Josefsson och Fellini och jag. Vi bildade en förening som vi kallade för Filias Fågs vänner. Därför att vi hatade alla tre så fruktansvärt att resa. Fellini såg ut som han var dragen genom ett kloakrör om han skulle resa till Florens en eftermiddag när vi då samarbetade. Alltså, manuskript. Han var fullständigt slut innan han kom iväg. Alltså. Och likadant Erland. Men nu är de utstötta i föreningen. Därför att Fellini har ju rest både till Amerika och till Kanada och Frankrike och alla möjliga ställen. Och Erland far ju som en skottspole mellan Italien, Jugoslavien och alla möjliga länder och filmar. Ja, men nu är jag den enda som är kvar. Du har ju pendlat här nu. Ja, men så det var ett nödtvång. Det var sen bosatte jag mig i München och nu är München hemma för mig. Jag menar, vi har en våning där nere. Och allting, tandborst och rakapparat, allting finns där på plats. Så att när det är hemma. Men är det just det här praktiska obekvämligheterna att resa? Eller är det just det där att man inte är hemma, att det är främlingar överallt och varje liten rutinsak blir något nytt som man måste fundera på? Ja, för mig är det ju på det sättet att jag tar ju så mycket intryck. Förstår du? Så att när jag får för många intryck så blir det så kortslutning, jag blir så uppskärrad så att jag tar slut. Jag blir så skräckslagen. Jag menar, Ingrid och jag reste till New York för några år sedan. Eller något år sedan. Och skulle ha hemskt trevligt i några dagar. Och sen skulle vi åka tillbaka. Det blev bara det att jag satt på hotellrummet och läste en bok hela tiden. Och var hemskt tråkig. Det låter underbart. Och det har hänt mig ett oändligt antal gånger att
att jag har vänt på flygplatsen när vi skulle ut och resa och ha lite trevligt. Så att och det är det här med att det är så väldigt mycket intryck som då väller över mig. Mm. Och så mycket som är ovan. Att jag måste ha en sorts vetskap om att allting är där det ska vara. Mm. Ser du på Sverige med andra ögon nu än vad du gjorde i förra exilen? Nej. Nej, jag har alltid varit... Jag har alltid älskat Sverige och alltid känt mig besinningslöst svensk i alla sammanhang. Och jag menar, jag kommer ihåg att de hade någon dum film om Sverige i tysk tv för några år sedan. Och då var det någon björkbacke där som de visade. Jag föll i gråt, alltså. Jag menar, jag är inte särskilt sentimental av mig, men jag blir så tagen. Jag är så vansinnigt svensk, och nu så flyttar jag väl hem så småningom. Så nu ska jag vara på Fårö och på Dramat. Om du hade varit en vanlig arbetare, då hade du pensionerats till sommaren, 67 års ålder. Men du håller nu alltså på och gör en trilogi för svensk tv. Mm. Du börjar med Den två saliga med Ulla Isaksson. Sen ska du ha teaterpremiär i München, Ibsen, 1 juni. Sen ska du sätta upp 2 pjäser på Dramaten. Och sen ska du göra en trilogi, Ibsen-trilogi för tysk tv. Ja, det är tal om det. Ja. Det behövs väldigt mycket för att hålla Bergman borta från filmen. Ja, det är inte filmslut, utan då gör vi så att vi repeterar först. Ja, men jag menar, det behövs så mycket för att du inte ska på alltså, börja nej, alltså så menar du. Nej, det är inte det. Alltså, det är så definitivt avslutat som någonting kan vara. Därför att de arbetsrutiner som råder i de teaterna och som råder då när man gör en tv-pjäs, de är så helt annorlunda än filmens. Och film är för mig ett avslutat kapitel. Det är helt dåligt. Men det låter oerhört mycket för mig. Ja, det låter väldigt mycket för mig också. Men så då tar man bara var sak för sig, så är det inte så mycket. Mm. Jag menar, när jag håller på med nu och förbereder John Gabriel Borkman, då tänker jag inte på någonting annat än det. Men jag ligger väldigt för, du vet, jag försöker alltid ligga långt före, så att konceptionen och själva förarbetet med John Gabriel Borkman, det gjorde jag i somras. Mm-hmm. Hela det arbetet. Så nu är det liksom bara den slutgiltiga finishen som jag ägnar det här 3 veckor nu. När... Men någon avtrappning är inte frågan om i alla fall. Jo, det ska bli det. Ska det bli det? Ja, det är tänkt så. Ja. Jag ska bara ta ett litet citat i Persona som jag tycker är så sött. Är det inte bättre att ge sig själv lov att vara dum och slapp och pratsjuk och lögnaktig? Tror inte man skulle bli en liten aning bättre om man lät sig själv vara som man är? Jo, det tror jag. Jag tror att vi påtvingar varandra väldigt mycket. Både samhället och i skolan och varandra påtvingar vi oss varandra väldigt mycket beteenden. Kunde vi ge fan i dem, så skulle vi må väldigt mycket bättre. Så det var Bergman själv som sa det, Persona? Ja, det tycker jag nog. Tack så hemskt mycket. Tack för det.